Så om du tänker, det är ju svenskarnas 11 september kunde man säga, när man dödade Anna Lindh. Så kunde du se några som similariteter eller sammanliknande. Tänker hur han för exempel har påverkat mot samhället? Jag tror att det egentligen när du säger september 11 eller september. Anna Lindh dog den här september. Så att det var ju också en det blir väldigt konstigt att det är en slags dubbel. Det blir slags ett andra 11 september för Stockholm, Sverige, socialdemokratin, Sveriges befolkning. Och jag tror att nu när det här verket, när jag gjorde verket var för att det var, berörde mig så pass starkt. Och jag gick på något sätt själv utanför mitt vanliga spår och mitt arbete. Det här var ett nytt sätt att bearbeta en händelse och göra en animerad dokumentär. Så för mig var det förstås ett enormt stort en förändring som jag upplevde och ett sår som öppnades. Och för det svenska samhället tror jag att det ändrade riktning. Och det är ju på grund av att en politiker kan påverka så pass mycket. En människa kan påverka så pass mycket. Så att tar man bort den personen så är det en ny typ av kedjereaktion som händer. Och man kan ju se idag är ju socialdemokratin i djup kris faktiskt. Och nu vet vi ju inte vad som skulle hända om Anna Lindh skulle bli den omlöpna statsminister, om hon skulle ha blivit en bra statsminister som alla förväntade sig. Men man hade i socialdemokratin lagt alla ägg i en och samma korg och det var Anna Lindh. Hon var dessutom en väldigt folkkär person och hennes ideologi var också väldigt stark, så det var en väldigt bra kombination att kunna genomföra sin politik. Så jag tror att för det svenska samhället har det varit en stor förändring och socialdemokraterna förlorade ju valet och de förlorade valet en gång till och nu är de nu i kris, de har bytt ledare sedan dess två gånger och den nya ledaren är en är säkert bra och så vidare, men har inte alls den typ av tyngd eller karisma som Anna Lindh ändå hade. Hur jag skulle tänka att det var ju en attack mot, man kunde säga socialdemokrati tidigare i slutet av 80-talet med Mord av Olof Palme. Ja. Och sen hur du skulle tolka det vad som hände till Anna Lindh. Och om du jämför samfundet eller samhället efter Olof Palmes mord och sen efter Anna Lindhs mord. Jag tror att Olof Palme, han var ju på väg ut. Han ville ju själv sluta. Så han hade ju på ett sätt satt en väldigt stark prägel på den svenska politiken. Och han hade ju gjort sin gärning, om man säger. Men om han hade levt kvar så hade ju förmodligen socialdemokratin varit mycket starkare. Och kanske en annan typ av internationell etablering av Sverige i utrikesfrågor. Det hade varit mycket tydligare. Mm. Men idag är det ju inte, eller efteråt så blev ju Sverige mer provinciellt. Och det var ju på grund av att det var en typ av ledare som kom. Mm. Och sen kom den svenska krisen som var i 90-talet. Då blev det också väldigt mycket vad som hände inom Sveriges gränser. Sen har ju världen blivit globaliserad och det har ju också kommit in i svensk politik, så det har man ju tagit in nu. Och nu är det ju Carl Bildt som är utrikesminister. Mm. Anna Lindh var ju utrikesminister och var ju också även kritiserad. Väldigt kritiserad, det får man också tänka på som utrikesminister. Mm. Men det var kanske inte den starkaste gren. Ja. Så när man tänker, det var ju 5 år mellan det här själva händelsen, Anna Lindhs mord och när din verk blir färdig. Så var det att du bearbetat bevisst hela den här tiden mot det här verket eller var det någonting som du såg i samhället efter några år? Ja, nu är det någonting dramatiskt eller vändningspunkt? Nej, det var att man förstod att det här nu går, det funkar ju inte. Alltså,
det var ingen tanke så här, nu ska jag ha film, utan det var någonting som var en personlig upplevelse som förvandlades. Som konstnär kanaliserar man ju ångest och svåra saker och så vidare. Oftast gör jag det i alla fall. Även om jag jobbar mycket med humor ser man ju inte det här verket alls. Men även det är ju ett slags sätt att bearbeta jobbiga saker. Men efter ett par år gjorde jag en bild över NK, stillbild med masken, skelett som gjorde olika saker, men på ett plats blev han mördad som ett slags bildkonstverk. Och då tänkte jag att det här ju skulle fungera mycket bättre som en animation. Mm. Och då satte det igång. Och då tänkte jag, men det här ser ut som ett verk som inte är mitt. Det här brukar jag inte arbeta med. Men då tog jag det som en utmaning istället och tänkte att nå, det här betyder så pass mycket för mig att kunna faktiskt arbeta med en så svår fråga. Och det är en så stor utmaning så att jag antar det och försöker göra någonting bra utav det. Och det tog tid att genomföra verket. Det var en av de absolut tyngsta processerna att göra. Men samtidigt är jag väldigt glad över resultatet. Det var ett tag sedan jag såg filmen och jag känner att den fortfarande är aktuell. Det känns också skönt eftersom jag tänkte att det kanske är ett verk som har en ganska kort... alltså att nyhetsvärdet är relativt kort. Men det är det inte, utan det här påverkar oss fortfarande.